ska jag välja Assault Rifles, AKM med Armor Piercing. Så ska jag välja... jag ska inte ha en pistol överhuvudtaget. Jag ska dessutom bara ha stingergranater. Och ingen Opti-Wand, utan verkligen bara stingergranater och ingenting annat. Sen som protection så ska jag ha en Pro Armor Helmet. Och inget pansar. Så. Inget pansar? Inget pansar. Det enda som skulle kunna göra det här bygget aningen fånigare är om jag valde att köra en kulspruta till det. The cops are here. Drop your weapons. Don't shoot. Jag har sett 2 stycken nedkämpade. Det verkar dessvärre som att de sköt sig själva 4-5 gånger innan de... Suspect killed. Doc, this is entry team. Suspect neutralized. Show me your hands, now! Not the cops! Drop your weapons! Do it! Jag sköter dem en gång igen på dörren. Show your weapons! Drop your weapons! Fan! Fan! Drop your weapons! Drop your weapons! Drop your weapons! Fan vad de här vill slåss då! Ja, titta till höger så ser du varför. Samt. Ursäkta, men hur många farligt tog han egentligen? Help me, please! Don't shoot! I have a ticket! Oroa dig inte. Hey, you know, you're kinda cute. Hon flörtade precis med mig. Entry team to dock. Civilian secure. Roger that. Trailer standing by. Redo med tecker. Okej. Get there! Do it now! Åh, titta här! Vad har vi hittat här då? Police! On the floor! Police! Hands up! Dude, what is happening? Don't have a cow, man. Ner på golvet. Jag petar på dig med min långa, långa pinne. Ner på golv 1. Whatever you say, officer man. Så, tack så mycket. You're gonna get us out of here, right man? This is entry team. Civilian is ready. Han måste vara helt borta. We'll be ready. Kolla här så får du se varför. Jag utgår från att det såg ut som att du boxade honom, men jag misstänker att det var mer såhär bara stå och släppa tills han faktiskt vaknade. Ännu roligare än så, det finns en animation med hagelgeväret som gör att jag står och petar på honom med hagelgeväret. Vi har suspekt rakt fram i korridoren här. Okej, vi har dessutom kokain, smuggelchampagne, öl och marijuana. Så vi plockar på så mycket av knarket vi kan. Vi behöver det till firmafesten sen. Police, get down! Ah, de är faktiskt evidence. Japp. Yep. Get down and put your hands up! Okej, okay, jag är redo. Yes, Flappa jag... redo. Flash ut! Don't let them hit me. Drop your weapon! Jag har tagit hans vapen, jag säkrar dem. Get those hands in the air! Do it now! Damn, you got nerve. This is entry team. Suspect is secure and ready for transport. Get down and put your hands up! Roger, keep it up. Why are you treating me like a criminal? Please, hands secure. Det är inte overkill, han har mördat massor av... Han har... Sierra 1 reporting. I have an unknown in sight. Men... Jag försöker spana här. Okej, det verkar som att det inte finns någon fälla på dörren i alla fall. Har du 2 granatkastare? Ja! Nej, inte 2 granater, den är laddad med flexbatonger. Okej, så dörren var låst dessutom, så vi sitter och öppnar här.
Jag tänkte att vi kör det här non-lethally. Alltså, det kan ge lite fel intryck när man ser en liksom SWAT-styrka på två personer och tre granatkastare dem emellan. Talk, this is entry team. We're in the house and continuing on. Roger that. Proceed with caution. Okej, vi tar en titt. Yes, han är där inne med ett hagelgevär. Jag hör gisslan men ser ingen gisslan. Jag ska se om jag kan få visuellt på vart gisslan är någonstans. Yes, gisslan är direkt till vänster. Tango är direkt till höger. Repeterar, tango till höger. Fattat. Jag öppnar dörren. Ja. Police, get down! What? I think he was there. This is entry team. Ja, jag tror också att han precis var där. Betoning på var. Is this really happening? Objectives complete. Jag har gasat in i rummet. Tango klockan 12. Täck mig så tar jag dem. Get those hands up! Now! Antonio! Tango nere! Watch that. Oh, yep, save! Oh, shit! Hey, dang, don't shoot! Gas! Trying to cut my hands off? Get those hands up! Now! Fienden flyr! Gas! Massor av civila här. Massor. Tango säkrad. What the hell? Roger that. Standing by for further reports. De här killarnas vapen och de är suspect secure and ready for evac. Cops. Doc, this is entry team. Civilian secured and ready for transport. Jag säkrad.